5, 4, 3, 2, 1, kör 250. Grön 150. Lyft 40. H2 plus 40. Öppen vänster 1 trångt. Öppen vänster 1 trångt här. Till grön. H5. Till H5 minus, öppnar och kniper, 40. B3 plus över krön till H2, kniper över krön, omgående. H2 kniper omgående här, så kommer B3 minus. H4 öppnar till B4 plus, H4 minus över krön. Till B4 minus. H6, B5 lång, 60. B5 över krön, nyper minus, 40, öppen höger 1 i vägskäl. Etta. H6 till B5 minus, 50. B2 plus, omgående H2 bakom lada. 120. Pass upp och ner, H6, B6 över krön, kort V1 i vägskäl, träd ytter, kort V1. Träd ytter. 150, öppen V1, sten inner, 80. V4, 300. Osynlig H2 minus, sten inner, 120. V3 minus smalt till krön, 200. Krön till krön 40, H5, 250. Håll i, håll i. Dit ett krön, 120. Krön 120, H2 minus i vägskäl, 120. V4 trångt till V6, 150. V5, 100. Och V4, 120. H4 till V6, 60. Och H4 minus, sten inner, 80. V3 över krön här, 200. H4, nyper något över krön, 120. V2 plus trångt, V2 plus trångt där nere. 250. H3 till lyft, 100. V5 över krön, nyper 4, omgående H2 bakom hus. 120. H4, 60. V2 minus, 50. Pass upp här, H2, nyper öppen 1 i vägskäl. Nyper öppen 1 här, trångt. V6, 80. V3 minus till H4 plus, 60. V6, öppnar och nyper 4. Till H5 minus, nyper 4. V4 plus, 150. Lyft 60, V5 minus över krön förbi mål, nyper 4 minus, utför. Ja, bra. Jaha. Jag tog första. Rullade igen. Ja.